På en klippe, på en klippe, ingen känner till. Himmel, hav och sol, fisk i våra pool. På en klippe, ingen känner till. Vi har jätteskoj, ropar skepp och hoj. På en klippe, ingen känner till. Vild i vildmarken. Självklart kan jag klara det. Jag har levt hela mitt liv här på ön. Ja, men du kan trilla ner från en klippa. Du kan gå vilse. Du kan bli uppäten av en blodtörstig köttätande växt. Okej, de är varken blodtörstiga eller köttätande. Men det finns växter där ute och några av dem är verkligen stora. Jag ska nog klara det. Jag ska fånga fjärilar, inte gå på lejonjakt. Dessutom så jobbar jag bäst ensam. Kung jag. Va? Jag vägrar tro det. Tro på det du ser. Det är något skumt. Sånt är livet i storstan. Oops. Ursäkta. Hej! Har du flyttat brickorna? Såg du det? Nej. Tro på det du ser. Det är ju fusk! Sånt är livet på tropiska öar. Stadsliv! Öliv! Stadslivet! Jag vinner! Varför vinner du hela tiden? Hej, jag ska upp i bergen och fånga fjärilar. Den blå svalstjärten är redo för att poppa sig. Och det finns en särskild sort som jag behöver till min samling. Fjärilar! Jag älskar fjärilar! Jag skrapade av en från fronten på pappas bil en gång. Jag vill med! Vi ska vada genom förrädiska floder, klättra över gigantiska klippor och slåss med glupska vilddjur. Jag blir... Är storstadstjejen rädd för en tur i vildmarken? Nej, jag bara... Rädd för en utflykt? En liten skogspromenad? Okej, ers kungliga fetgumphet. Jag är redo att ta din utmaning. Jag följer med. Men jag... Jag följer också med. Jätteroligt. Nu behöver vi mer proviant. Jag vet verkligen inte om vi har gjort det rätta att låta unge och ge sig iväg på en sån expedition alldeles själv. Det klarar han. Och är en gosse med vilja av stål. Filosofiskt sett alltså. Det kan omöjligt hända honom något, för att nu citera Nietzsche. Viljan vinner alltid i slutändan. Men jag ska rädda honom. Säg upp bara. Växterna är säkert redan klara att gå till anfall. Mina stackars händer. De är så trötta. Håller storstadstjejen på att ge upp? Det är helt lugnt. Du kan alltid backa ur. Skämtar du eller? Vi har ju precis kommit iväg. Jag skulle kunna hålla på för evighet. Är vi där snart? Nästan. Vår mat väger säkert ett När man ton. ska tillbringa natten utomhus bör man vara förberedd. Övernatta? Du menar som att sova på marken? Ha! Nu bryter storstadstjejen ihop. Jag bryter inte ihop. Det är bara det att, var ska vi sova? Här är så mörkt om nätterna. Inga gatlampor, inga neonljus, inget annat stjärnor. Inget oljud, ingen trafik, inga sirener, inga blinkande ljus i fönstren. Med all den här friden och ron kan jag inte sova alls. Säg mig, har du egentligen campat tidigare? Jag har sovit ute på trottoaren en gång när jag stod i kö för biljetter till en konsert. Men där fanns inga insekter. Vad gillar ormar? Hatar dem, men jag är inte rädd för dem. Då är du inte rädd för att titta ner nu. Ah! Ormar, spindlar. Det är fina med att campa är att man aldrig vet vad som kommer hända härnäst. Kan vara vad som helst. Lejon, tigrar, björnar. Det är helt lugnt, jag har varit på zoo. Men du har aldrig sett en luden bergselefant. Det finns inga ludna bergselefanter. Det största, elakaste, hemskaste djuret som finns. De angriper utan minsta orsak. De vill hellre trampa på dig än titta på dig. Det finns inga ludna bergselefanter. Eller hur? Jag börjar gilla den här utflykten. Faktiskt så går den här bergsbestigningen riktigt bra. Det är bara en fråga om vilja. Ja, som i getens vilja att knuffa dina feta skinkor upp för backen. Vi borde gå runt. Det är en omväg på 3 kilometer, men det är nog säkrast. Ja, du har rätt. Va? Är den lilla prinsessan rädd för att bli våt om fötterna? Jag har sett mer vatten i en vattenpöl. Det är djupare än man kan tro. Wow! Maten! Haha!
Välkommen till lägerlivet! Behöver du hjälp? Nej. Jag klarar mig. Behöver du hjälp? Nej, jag klarar det. Jag ska gå och leta efter den blå svalstjärten. Din far skulle vara stolt. Du kan väl leta mat? Var är Kina-restaurangerna man behöver dem? Låt mig se. Det finns grenar, små grenar, stora stenar, små stenar, jordmossar, kryp, ödor, sniglar. Nej, det innehåller inget fett. Underbart. Tillbaks där jag började. Vilse på en tropisk ö. Spring! En luden bergselefant! Ja! Se upp! Bra. Där fick du! Storstadsflickan är rädd för bergselefanter. Du ska få för bergselefanter. Dagsläger, allt verkar lugnt. Gris och pigge, inga problem. Och en mycket stor bergselefant. Det blir problem. Det finns inget där ute. Inga stora huggtandade odjurlurar i träden. Det finns ingen som vill äta mig. Det finns inget att vara rädd för. Vad var det? Ja, vadå? Det var mitt finger som pekade. Har du svårt att sova? Nej, jag bara njuter av vildmarkens stillhet. Ja, men släck den här innan du lockar hit varenda luden bergselefant som finns på ön. Sluta tjata om de här ludna bergselefanterna. Det börjar bli tjatigt. Alltså, du behöver inte tro på mig, men släck lyset. Och? Hej Og! Är du vaken? Finns det verkligen ludna bergselefanter? Bra, tack. Nu känns det mycket bättre. Nu ska jag sätta dit den ordentligt. Läselott, kom hit. Vad var det? Såg du det? Vadå? Jag tyckte att det var ett träd som rörde sig. Mot oss eller bort från oss? Det är för mörkt för att se. Bingo! Räddad av naturens egen lampa. Jag är verkligen glad att du är här. Jag skulle vara skräckslagen utan dig. Det finns inget att vara rädd för. Vi har använt vår överlägsna vilja för att besegra rädslan för evigt. Vad är det, Gris? Vad är det för fel? En luden bergselefant, spring för livet! Älskla älvfluor, spring för livet! Vad var det? Luden bergselefant, spring för livet! Högre, Lancelot, högre! Det var bra, perfekt! Luden bergselefant. Luden bergselefant, spring för livet! Där fick jag en allt visst, Lancelot. Vänta tills hon får reda på att det var ett trick. Jag ser fram emot att se hennes ansikte. Nej! Lancelot, få ner mig härifrån! Nej. Du har förstört mitt trick! Ditt stora dumma odjur! Aj! Sätt ner mig! Inte där! Nej! Tror ni att han missade henne? Nej, Det kunde ha varit värre. Hon blev i alla fall inte uppäten av någon blodtörstig planta.
Tror du att hon är okej? Under inga som helst omständigheter. Där, en blå svalstjärt. Var är mitt nät? De säger att du snart är så gott som ny igen. Underbart, verkligen underbart. Och jag vill gärna tacka dig. Jag menar, jag känner mig lite skyldig. Om du inte hade varnat mig för den där ludna bergselefanten skulle jag kanske ha legat där istället för dig. Ja, härligt, verkligen jättehärligt. Och det var ju verkligen kul att campa, visst. Kanske vi kan göra det igen när du är frisk. Ja, du, innan du går, kan inte du justera sängen lite? Tack. Jag fattar verkligen inte, Lancelot. Varför klarar hon sig alltid helskillnad ur allting? Det är så orättvist. Det är bara nys. Nu kommer snart Is-Mike. Hej Mike, vad tycker du? Vadå? Om Lancelots nya urgulliga kläder. Fina. Du tittar inte ens på dem. Här, känn på dem. Det är rent silke. Verkligen njut. Jag är rätt upptagen. Vad är det som är så viktigt att du inte har tid att beundra min senaste kreation? Jag håller på att göra en ismaskin till alla på ön. Vad är is? Och ännu viktigare, vem bryr sig? Lägg märke till hur lavendelblå matchar en rosa tiaran. Titta noga nu, Mike. Du skulle minsann behöva lite undervisning i mode. Du skulle minsann behöva lite undervisning. Just sticka ifrån. Det är väldigt lätt. Du behöver bara gå i valfri riktning. Varför börjar inte du gå? Bort från min ö. Gör du aldrig något nyttigt, va? Jo, hela tiden. Som vad då? Vill du verkligen veta det? Ja. Som det här. Ha! Nu när jag har din uppmärksamhet, vad tycker du om Lancelots nya kläder? Jag tycker... Achoo! Va? Achoo! Vad är det där? Någon slags storstadsförolämpning? Nej, det är... Achoo! Nå, achoo! På dig med. Kom Lancelot, jag finner mig inte i att bli förolämpad på min egen ö. Achoo! Achoo! Var inte orolig nu, Mike. Ingen har varit förkyld här på ön på 300 år. Men min gammelmor lämnade ett vetenskapligt recept efter sig. En stensäker kur. Hon kallade den kycklingsoppa. Lyckos dig, Mike. Jag har beslutat mig för att bortse från dina förolämpningar och ge dig den stora äran att få leka med mig. Nej, titta! Hon gjorde det igen! Du såg det också, visst Matilda? Det var bara en nysning, kära du. En ofrivillig muskelsammandragning för att hon är sjuk. Och hon har fått en simpel förkylning. När det är Mike det gäller så måste det vara något simpelt. Vad är en förkylning egentligen? En veckas nysande, droppande näsa och hosta och skräll. Rinnande ögon och torr hals, kletiga näsdukar och stopp i näsan. Det är dödsobehagligt, men det går över. Så, men den kungliga prinsessan är allt annat än simpel och kommer därför aldrig att bli smittad av ett så... Vad hände? Det är enkelt. Jag nyser, du andas, du får det. Så man behöver bara nysa så blir alla andra förkylda? Ja, mer eller mindre. Mycket intressant. Där har vi det, Länsby, gosse. Det gyllene tillfället. Nu ska vi göra oss av med den rödhåriga tjejen. Vi använder hennes egna virus mot henne. Känner det bränner. Vad i hela friden? Vem är det? Håll dig borta från Mike. Hon förvandlar dig till ett nysande virus. Vad gör hon? Det är bäst att du håller dig borta från Mike. Hon bär på ett gräsligt virus. Vadå? Achoo! Mike, är det du? Ursäkta, jag går och lägger mig igen. Är allt okej, kära du? Du lät helt förfärlig nyss. Va? Vad är nu det här med den där papyrisen? Vad är det jag har om den här cirkusen? Nej, Mike har fått ett virus. Inled fas 2. Gå inte för nära. Då blir det smittad av den hemska sjukan. Nå, så farligt är det faktiskt inte. Nej, men det är illa nog. Skynda er ut nu, för annars blir ni smittad av den värsta sjukdomen i världen. Om det är något som ska smitta så är det nog jag som ska ta itu med. Nu är det bara en fråga om tid.
Mina räkenskapstabeller är prydligt sorterade i alfabetisk ordning. 6 månaders hårt arbete. Aha! Aha! Vad är det nu då? Tysta! Lo kanske hade rätt. Jag anade inte att förkylning var så hämmande på den kreativa processen. Jag har aldrig varit så förkyld för. Det måste vara någon slags muterat övirus. Naturligtvis, bara skyll på oss öbor. Men vem var det egentligen som satte igång hela karusellen? Jag tror jag ska hämta Og. Han kanske kan göra någonting. Det var en bra idé, Mike. Skynda dig! Ja, skydda dig och kom inte tillbaka. Jag är mitt uppe i ett antimateria-partikelgenerator-experiment. Stå fullständigt stilla. Jag får väl göra det här en annan dag. Jag behöver en superkur mot den här sanslösa förkylningen. En infektionssjukdom i övre luftrören. Låter väldigt spännande. Vad håller alla hus? Jag vill ha mitt te! Atjo! Vad är hela friden? Vilket gräsligt oväsen! Varför ligger alla ni slöfockar fortfarande och sover? Jag vill ha mitt te! Det är Mikes fel. Atjo! Vi borde skicka tillbaka henne där hon kommer ifrån innan hon smittar ner oss med fler hemska sjukdomar. Atjo! Du kanske kunde säga några helande ord som kan bota oss från den här eländiga förkylningen. Jag kunde... Ja! Kanske... Jag ska... Ja! Inte... Ska... Inte... Makt! Pappa, där ska den här fasansfulla förkylningsplågan lyftas från din prinsessas späda axlar. Du ska inte anstränga ditt lilla söta huvud, käraste. Mike ska nu hitta lämplig medicin som kan fördriva farsoten. Mike. Alltid Mike. Först kommer hon hit, sen bryr sig inte ens om Lancelots moderna kläder. Och så nu detta. Vad är hon? Varför dröjer hon? Hon såg inte frisk ut. Hon hade i alla fall inte behövt smitta ner oss allesammans med sin märkliga muterade osunda sjukdom. Så Lo, det verkar lite hårt. Hon är sjuk. Jag tycker att vi ska vara lite snälla mot henne och inte skälla ut henne. Och du har rätt. När Mike kommer tillbaka ska jag ta hand om henne. Vad du har blivit mogen och klok, kära lilla du. Men jag kan inte låta bli att tänka att skulle det inte vara bättre om vi slapp henne och hennes New York-sjukdomar? Jag vet inte. Det ligger någonting i det. Kära fjäder och en spark ut i byn. Det är min mening. Skicka tillbaka henne där hon kommer ifrån. Du måste skynda dig, Og. Jag måste nog skynda mig. Känner ni er bevakade ibland? Titta inte upp, men... Vad i... Mike, min kära vän, det är något som vi gärna vill tala med dig om. Det är mycket viktigt. Och det handlar om dig. Kan inte vänta, jag mår inte så bra. Det är inte vi heller. Det är därför. Just precis. Vad är det du försöker säga? Det är på tiden att du reser hem där du kom ifrån. Okej. Stora otäcka mikroorganismer. Adjö. Är det någon som vill spela cricket? Ge mig den. Okej, mikrober, nu är bakteriefrestet slut. Vad är det? Det är kuren. Vad håller du på med? Kurera det.
Nej! Bara lugn, jag skickar ingen räkning. Nå, var det något ni ville säga? Att vi är så glada att du är här. Jag är frisk! Låt oss hurra för Mike! Vänta lite här! Varför ska hon få hela äran? Hon botade oss. Ja, men det hade ju inte funnits något att bota om inte jag hade sett till att sprida sjukdomen. Jag menar, det var hennes fel. Jag gjorde ingenting. Lancelot gjorde det. Det var hans idé. Var är den där sköldpaddan? Va? Hej! Släpp ut mig härifrån genast! Er kungliga prinsessa befaller det! Är det någon som känner för ett glas härligt iskallt iste? Underbar idé! Bara en liten kopp. Här finns bara vi, ingen hårsalong. Vi har bara ben, ingen lång kalsong. Utan telefon hela dagen lång. Här finns ingen buss eller tågperrong. Inga mörka moln eller deppig sång. Vi har alltid fest eller håll igång. Du får gärna titta förbi någon gång. Stanna dagen lång. På en klippe ingen känner till. På en klippe. För sista gången, lägg av med att tugga på mitt träben.